nu. Prinsen? Mm. Den 22 december, vad händer då? Då blir de andra två. Då är de där. Hed och Mora. Och sen vill jag öppna mig. Jag liksom går in i tre knappar. Tomten. Går då? Tomten. Var det tomten som ringde? Ja. Vad sa han? Att vi ska komma.